Comment commence? Spéciste là. Comment? Oui, very good, very good. Hall. Det är ju lätt jobb. Nu är det satta. Kom igen. Så att nu, du måste inte landgrepp ut. Ja, ja, ja. Very good. Mr. Whitefinch. No way. Thomas Larsson. Jag visste att ni kunde släppa ut det. Nej, han bara sa...